Hej, jag heter Sara. Och det här? Ja, det här. Det är mina föräldrar. Och de är väl snälla, men... Ja, min pappa va? Alltid när jag har fest kommer han in och dansar twist. Och så säger han att det här är verkligen hullabaloo. Och så säger han att det är på min Så här dansar vi på min tid. Twist, det är grejer det. Min mamma. Ja, min mamma. Hon ska alltid säga något roligt om när jag var liten. Och sen skrattar hon själv som en åsna. Sara var så rolig när hon var liten och bajsade på sig. Ja, de är som de är. Nu var det så här att jag tänkte bjuda hem en kille som jag var lite kär i. Så jag berättade det för mina föräldrar, dumt nog. Åh, så roligt. Han vill säkert höra om när du var en liten gullipulleplutta. Vad heter han? Han heter Kalle Valdin, så han kallas ibland för Kalle och ibland för Valle. Och det skulle jag inte heller ha berättat, för då sa pappa att Kalle var en kille som ville vara Valle. Kalle var en kille som ville vara Valle. Och så skrattade jag. De är verkligen puckade, mina föräldrar. Så jag sa, jag går och städar mitt rum, för han kommer ikväll. Det ringde på dörren. Jag öppnar, skrek jag, liksom i hopp om att mamma och pappa skulle hålla sig undan. Och där stod Kalle. Han är verkligen söt. Han hade med sig en chokladkaka. En jättestor. Jag skulle ju säga, kom så går vi till mitt rum. Kalle var en kille som ville vara Valle. När pappa kom stormande ner för trappan Kalle och var en skrek, kille som ville vara Valle. han är inte klok. Hej Kalle Valle, Stig heter jag. Välkommen i vårat hus. Sen trängde sig mamma in. Åh, har du fått en chokladkaka? Det ska du ta med dig, Kalle. För då blir Sara lika tjock som hon var när hon var bebis. Hon såg ut som en liten boll. Och fy vad det var pinsamt. Kalle såg alldeles panikslagen ut. Han skulle nog helst ha velat springa därifrån. Jag tog Kalles mjuka hand och sa, kom så går vi till mitt rum. Han såg mig så ömt i ögonen. Han är så fin. Men då sa mamma att det var dags att äta. Nu är det dags att äta. Du äter väl ordentligt, Kalle? Sara har ätit som en häst ända sedan hon var bebis. Vad höll de på med? Fick inte jag ta i Kalle eller vad? När vi satte oss i trädgårdsmöbeln kom pappa på att han inte hade något för Kalle och mig att dricka. Han hade bara vin till mamma och honom. Och då la Kalle sin hand på min och sa att han och jag kunde väl gå och köpa lite läsk eller något. Kalles ögon är verkligen vackra. Jag gillar honom. Jag skulle väldigt, väldigt gärna gå en promenad med honom. Men då sa pappa att det inte Kommer kom aldrig på fråga. Jag tar bilen. Jag är tillbaka på 5 sekunder. Underhåll ungdomarna så länge. Och så satte han sig i bilen, men den ville inte starta. Han vred och vred på nyckeln och snart var batteriet slut. Han trodde nog att vi inte hörde det, men han sa... Jävla. Ja, så rusade han ut och sa att han skulle ta cykeln istället. Bilen är visst lite lattjo. Jag tar cykeln istället. Underhåll ungdomarna så länge. Så vinglade han iväg. Och mamma var som en öppen kran och jag skämdes som en hund. Jag funderade på att hälla potatissalladen över huvudet på honom och sa någonting mer om när jag var Det är liten. precis som när Sara var liten. Stig fick ge sig iväg efter välling medan Sara skrek som en liten gris. Vi satt länge och mamma babblade på. Fast babblet mattades allt eftersom tiden gick. Till slut kom pappa tillbaka, till fots. Det var stängt här nere på Ica. Så jag fick cykla bort till bensinmacken. Och när jag kom dit så hade jag glömt plånboken. Så jag fick lämna cykeln i pant.
Jag skämdes så att jag blev alldeles röd i ansiktet. Och när jag sprang hem blev jag så törstig så jag blev tvungen att dricka upp läsken. Jag var tvungen att hitta på någonting för att komma ifrån mamma och pappa innan jag blev tokig. Kom Kalle, ska jag visa dig mina godaste plommon. Sara har verkligen älskat plommon ända sedan hon var bebis. Nästan skrek hon efter oss. Och lika många som hon stoppade in i munnen, lika många kom det ut i andra ändan. Vi satte oss på en låg gren och tog varsitt plommon. De smakade underbart. Vi var ju fortfarande vrålhungriga. Jag tittade på Kalle och han tittade på mig. Och så log han så där vackert som bara han kan och jag blev alldeles varm. Vi sträckte ut våra händer mot varandra och just när de skulle mötas dök pappa upp från ingenstans. Och Nu ska vi ha lite hullabaloo. Det finns inget som går upp emot krocket. han var inte riktigt klok. Nu började jag fatta att han inte ville att Kalle och jag skulle vara ensamma. Jag förstod att om inte Kalle skulle sticka härifrån så måste jag göra någonting drastiskt. Så pappa fick gå dit och prata med honom. Kom, så smiter vi, sa jag till Kalle. Vi smög snabbt bakom huset och där öppnade vi källardörren. Fort tog vi oss in i matkällaren. Och såg varandra djupt i ögonen. Det var kallt i matkällaren, men inom oss kände vi en stark värme. Vi kände båda två att om vi någonsin skulle få pussas så var det nu. Sakta lutade vi oss mot varandra. Hon såg ut som en häxa och jag blev nästan rädd. Ja, Sara, har du alltid varit en snaskig gris? Ända sedan hon var bebis. Sitta här nere och slafsa direkt ur burken och kladda ner sig. Vi tittade skräckslaget på varandra, som i någon jävla agentfilm. Kom, vi tar den där vägen. Men just som vi skulle svänga runt knuten hoppade pappa fram och såg inte riktigt klok ut. Han hade utstående ögon och tungan dinglade långt ner på hakan. Det här var det värsta jag hade varit med om. Kalle och jag kom på fötter och rusade åt andra hållet. Men just som vi fått upp farten hoppade mamma fram. Hon såg inte riktigt klok ut heller och bara vrålskrattade. Vi gick vända igen. Nu höll det på att bli en skräckfilm. Kom den här vägen. Kalle sa att han var rädd för att ramla ner. Men skynda dig på, kom nu! Vi klättrade så fort vi kunde, upp för stegen. När vi kommit ända upp tittade Kalle ner och fick svindel. Titta uppåt för katten! Så klättrade vi vidare, upp på taket. Nu ska vi räkna alla stjärnorna. Det gjorde vi alltid på min tid. Sitta länge och räkna alla stjärnorna. Räkna och räkna. Kalle och jag klamrade oss skräckslagna fast vid tv-antennen. Plötsligt rasslade det till i skorstenen. Sara skulle nog alltid klättra upp på taket när hon var bebis. Vi drog oss bakåt utefter takknocken. Mamma och pappa kom allt närmare och vi förstod att vi inte skulle komma undan. Sakta närmare var slutet på taket. Mamma och pappa var nästan framme och som ens vid takets slut.
Hej, det är jag, Sara. Och det här... Ja, alltså... Det här är mina föräldrar. Och de är väl snälla, men... alltså det är så här. Vyssan lull, koka kittelen full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Den ene ack så halt, den andra så blind. Den tredje När jag var liten har så brukade min pappa sjunga för mig. segel. Och grejen är att dels så kommer jag ihåg det. Och sen så filmade mamma alltihop. Vad man än gjorde skulle hon filma. Allt som bara rörde sig. Men mest rörde hon sig själv. Jag mådde alltid skit när jag tittade på hennes filmer. Fick han höra Pappa, barnen han då sjöng. han så bråttom. Hoppade han på tallegren, stötte han sitt lilla ben och den långa lutna pinnen. Sen när jag blev lite större så började vi sjunga andra låtar. Pappa visade mig hur man spelar piano. Det var jättekul. Mamma filmade såklart. Och ramlade. Vi spelade överallt. Vid matbordet, i bilen. Och sen började vi lyssna på mammas och pappas gamla ungdomslåtar. Det här, det är grejer det. Beatles och Stones och så. Och så började vi twista. Och då fick jag filma. Vi twistade överallt. Vardagsrummet. Matbordet. Vi twistade i badkaret. Fast då filmade pappa. Vi hade jättekul och de var de bästa mamma och pappa man kunde tänka sig. Pappa var jättestolt när jag kunde sjunga Tjockberg. Han var så lycklig så han grät över att jag kunde hans gamla favoriter. Vi tyckte det var världens bästa musik. Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i 100 år. Och när hon har levat, och när hon har levat, ja, då ska hon skjutas på en skottkärra fram. Varje gång som jag fyllde år fick jag en skiva med sån musik som vi gillade. Hokus pokus filiokus. Jag tyckte det var jättekul. Men sen en dag hörde jag en heavy metal skiva. Och jag tyckte det var skithäftigt. De såg så jävla sköna ut med smink och piercingar och sånt. Så jag berättade det sen vid matbordet. Att jag gillade bajs. Pappa satt i halsen och började sjunga She Loves You som man inte hade hört vad jag hade sagt. Jo vops, she loves you, yeah, yeah, yeah. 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 She loves you. Lite senare kom min pojkvän Kalle och knackade på mitt fönster. Han hade med sig en CD-skiva med hårdrock. Och vi diggade tillsammans. Pappa gick utanför dörren som en äggsjuk höna. Plötsligt började han sjunga She Loves You skithögt. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, Nu började jag faktiskt tycka riktigt illa om den här låten. Nästa dag så kom Kalle igen. Han hade med sig en ännu häftigare CD. Riktigt stenhård metal. Så hade han varit och piercat sig.
Pappa satte på en Beatles-skiva och skruvade upp ljudet. Vi skruvade upp ännu mer. Vid middagsbordet berättade jag att jag tänkte pierca mig. Mamma blev förskräckt. Och pappa blev galen. När Kalle kom den här dagen hade han med sig den värsta dödsmetallskivan jag någonsin hade hört. Och så hade han fixat ny frisyr. Pappa grät. Lite senare så stod han ute i trädgården i regnet och eldade upp alla sina gamla Beatles och Stones skivor. Han snyftade, sjöng sakta. Jag tyckte faktiskt nästan synd om honom. Men jag förstod att jag skulle växa ifrån honom. Det bara måste vara så. Men nästa dag fick jag mitt livs värsta chock. När jag kom ut till frukost så dök han upp. Han hade tagit på sig svarta kläder. Och så hade han varit nere i garaget och slagit spikar i sitt bälte. Och han hade färgat håret vitt. Och till råga på allt hade han varit och piercat sig. En ring i örat, en plopp på näsan och en spik i underläppen. Jag trodde jag skulle svimma. Då vände han på sig och började spela luftgitarr och försökte låta som ett ylande hårdrocksriff. Jag visste inte om jag skulle skratta eller gråta. Mamma satt där och visste inte vad hon skulle tycka. Tjabba baby, vad tycks om min nya outfit? Ja, du är stört häftig, baby! Det vände sig i magen på mig. Ska jag pierca dig, baby? Mamma tvekade. Okej, baby. Lägg dig här, så ska jag göra dig till den häftigaste brallisen i stan. Jag trodde jag drömde. Jag mådde så illa så jag sprang in på mitt rum och stängde dörren. Då hörde jag pappa starta borrmaskinen. Nej, det här ska inte göra ont. I samma ögonblick så kom Kalle utanför mitt fönster. Han klättrade in och jag tänkte försöka förklara för honom hur tokigt det hade blivit. Då började mamma skrika. Jag är snart klar. Det gör inte. Jag fick inte fram ett ljud och så gasade han på med borrmaskinen. Kalle sa att vi kanske borde gå ut och se om allt var okej. Och när vi kom ut i köket såg vi hur pappa stod böjd över mamma som låg och sprattlade på bordet. Han såg typ ut som Dr. Frankenstein eller något. Så plötsligt reste monstret på sig. Hon var alldeles blodig och de hade inga riktiga piercinggrejer, så hon hade fått en skruv genom ögonbrynet, ett gem i näsan och ett hänglås i hakan. Det här var det absolut värsta jag sett i hela mitt liv. Ja, men hörni. Love you, baby. Heavy metal forever. Då upptäckte de oss. Se där,
Är några till som vill bli piercade? Ja, Sara har alltid velat bli piercad. Ända sedan hon var bebis. Låt oss göra det nu. Pierca, pierca. Pierca. Kalle och jag sprang in på mitt rum. Kalle satte sig på min säng och började skaka. Han undrade om vi skulle ringa efter en doktor. Kom, vi drar! Plötsligt dök pappa upp. Nu ska vi ha lite halabaloo. Nu ska vi pierca, pierca, pierca. Kalle och jag kastades ut genom dörren i samma ögonblick som pappa skuttade in genom fönstret. Jag har aldrig sett honom så vig. Herregud, det här blir ju likadant som i förra filmen. Och så sprang vi runt några varv. Tills Kalle och jag kastades in bakom ett hörn. Mamma och pappa, de fortsatte liksom av bara farten. Kalle och jag rusade upp för trappan till övervåningen. Just när vi kommit upp så skakade det till i hela huset. Vad fan var det? Kom, vi sprang in i ett av rummen på övervåningen och låste dörren. Då skakade det till igen. Vi tittade ut genom fönstret och såg att det kom rök från den gamla soptippen som ligger typ 1 kilometer bort. Kalle, han gillar så här kemi och sånt, så han började berätta. Mamma och pappa började pierca sig genom dörren. Att i gamla soptippar bildas gas som man kan leda bort till att värma hus. Men om man inte leder bort gasen, mamma och pappa kastar sig mot dörren. Så kan hela soptippen explodera. Vi stängde dörren bakom oss. Hela huset skakade nu. Nu kom det ännu mer rök och mullrade om soptippen. Mamma och pappa var nu framme vid dörren och piercade. Vindstören var mycket sämre, så snart hade de gjort ett hål. Jag fick syn på takluckan. Jag böjde mig ner efter Kalle och försökte lyfta upp honom. Han var tung. Mamma och pappa brakade igenom dörren. Kalle fick syn på dem och sa att jag skulle dra upp honom. Och jag åkte fan nästan ner som han sprattlade. Jag drog och drog. Mamma och pappa kom fram till Kalles ben just precis som jag fick upp honom. Åh nej, vi är uppe på taket igen. Då exploderade hela soffan. Det bara regnade glödande föremål över allting. Och plötsligt blev det ganska tyst. Och man hörde brandbilar och folk som skrek på långt håll. Då hörde vi ett svagt rassel i skorstenen. Och långt där nere kunde man höra. Och glöden föll överallt runt omkring oss. Plötsligt föll ett kraftigt glödande föremål rakt ner i skorstenen.
Kalle berättade vad som händer om oljan där nere skulle ta eld. Ja, det är så att om man stänger in en explosion i en skorsten, ja, det blir som en kanon. Och knappt hade han sagt det förrän det hände. Värsta smällen! Och ut ur skorstenen sköts mamma och pappa som 2 kanonkulor långt ut i yttre rymden. Och så var allt tyst och över. Jag såg aldrig mer mina föräldrar. Och jag lyssnade aldrig någonsin på musik mer. Pissa! Här är jag, Sara. Igen. När jag var liten var mina föräldrar det bästa jag visste. Mamma luktade så gott och var så varm. Pappa, han kunde verkligen konsten att njuta av en kopp kaffe. När jag blev stor skulle jag också dricka kaffe. När han hade varit i badrummet luktade det alltid så spännande av rakvatten och tvål. Mammas parfym var lite mildare och den tyckte jag bäst om. Mamma var så vacker i sin vita klänning, som en drottning, och vi bodde i ett slott. Och pappa var en ståtlig kung på en vit springare. Jag skulle gifta mig med pappa. De kunde en massa saker. Dansa till exempel. Twist är en vacker dans. Mamma sa att hon dansade så fint för att hon höll sig så smal och smärt. Oh! Pappa kunde spela tennis lika bra som Björn Borg. En dag skulle han säkert vinna lika fina priser som Björn. Han missade inte en enda boll. Om det var någonting som gick sönder, lampor eller sladdar eller så, eller stopp i avloppet, kunde alltid pappa fixa det. Han skruvade ihop min nya trehjuling i ett huj. När jag hade tappat bort en vante eller mössan stickade mamma nya i ett nafs. Jättefina. Och de lagade himmelskt god mat. Allt de lagade till käkade jag med glädje. Speciellt när mamma gjorde potatis i ugnen och pappa grillade fläskkotletter. Skitgott! Ibland när jag hade slagit mig eller någonting var hemskt, som det var nere i källaren, kom de alltid springande med plåster och räddade mig. Då kände jag att de verkligen älskade mig. Och tänk vad de visste mycket. Vad jag än frågade om kunde jag alltid få ett svar. Hur mycket det plus det blev till exempel. De visste vad kungen hette och att statsministern var en skitstövel och en massa sånt. Men allt eftersom kom jag på att de kanske inte visste allt ändå. Och det de inte visste hittade de på.
Och att det som lät som en sanning kanske var mer som de tyckte om saker och ting. Jag började liksom ana sprickor i fasaden. Jag började känna mig lurad. Och det där med att komma så fort man skrek alltså. Det var inte alltid man ville att de skulle lägga sig i. Kan man inte få bli arg utan att de ska komma med sina eviga omsorger? Jag gick ju ner i källaren för att få vara i fred. Maten sen. Maten. Ja, den var kanske inte alltid lika god. Det var liksom samma mat som gick runt hela tiden. Mer eller mindre vidbrända potatisar och hopskrumpna fläskkotletter. Hela jädra sommaren. Och hur mycket kunde de egentligen? Pappa var skitkaxig när han lagade min cykel. Men när jag skulle prova den hade den inga bromsar. Jag höll på att slå ihjäl mig. Han trodde att han kunde. Eller han ville att han kunde. Men i själva verket var han en klampnisse. Det var likadant med min skrivbordslampa. 3 gånger hade han försökt laga den. Men misslyckats. Och det där stickandet. Istället för att köpa färdiga vantar envisades hon med att sticka. Fastän hon inte kunde. Alltså jag menar Lovikka-vantar utan tummar. Hur kul är det? Och tennisspelandet. År efter år mot den där jädra bollkastaren. När skulle han bli Björn Borg egentligen? Var fanns medaljerna? Och sen upptäckte jag att mamma faktiskt inte var så vacker som jag hade tyckt. Hon hade ganska fula kläder egentligen. Jag började faktiskt se rakt igenom mamma och pappa. Twist, en löjlig dans. Hur kunde jag någonsin tycka att det är så fint ut? Och mamma var sannoliken inte smal och smärt. Snarare tjock och plufsig. Vågen hade för länge sedan hakat upp sig på 57 kilo. Men det struntade hon i. Det värsta av allt var att jag upptäckte att de inte luktade så gott. Utan ganska illa. Dålig andedräkt och svett ibland. Och när de åt fick de mat på hakan. Jag började tycka hjärtligt illa om att sitta och äta frukost med mamma och pappa. Jag började äcklas åt dem. Sakta började jag haja vad jag måste göra. För i skolan, på psykologin, snackade vi om hur viktigt det är att man gör sig fri från sina föräldrar för att bli en hel och självständig människa. Att man måste döda sina föräldrar för att själv kunna bli vuxen. Och eftersom det här är en tecknad film bestämde jag mig för att göra det på riktigt. Jag funderade länge på hur jag skulle göra. Kanske skulle jag förgifta dem på frukosten. Titta! Det står en älg i trädgården. Nej, jag bara skojar. Först sitter de där bara. Självgoda och småflinande. Och ska konversera. Sen börjar det rycka i ansiktet på dem. Så fram till magen. Nej, alltså de skulle bara spilla på golvet och se äckliga ut med förvridna ansikten. Nej, de är äckliga redan så det räcker. Kanske skulle man hälla svavelsyra i parfymen. Ja! Och när de sprutar den på sig så fräter sig syran inåt. Och så blir det bara skit kvar av dem. Och så kan jag spola ner dem i toaletten.
Men det skulle bli ett väldigt skrikande förstås. Och det måste vara mycket syra, annars blir de bara halvdöda och halvsmälta. Nej, det är nog inte någon riktigt bra idé. Nu vet jag. Kanske jag skulle kunna få mamma att dansa twist ute på balkongen. Och sen virvla över räcket och ramla ner. Och pappa, när han spelar mot den där jädra bollkastaren, skulle kunna få en boll fylld med krut. Nej, det är för långsökt. Men om jag ber pappa laga min skrivbordslampa? Nej, då väntar han en massa saker. Men om jag kunde få mamma och ta en motionstur på cykeln utan bromsar. Jag tror jag ska mixtra lite med vågen. Min cykel! Nej, då vore det bättre om jag ber henne sticka en vante. Och sen lägger jag en massa garn på golvet som hon trasslar in fötterna i. Och så ropar jag att hon har telefon. Mamma, det är Viktväktarna. Och åt pappa skulle jag kunna mixtra lite med utegrillen så att locket slår in när han böjer sig över. Och göra samma sak med mamma och hennes jädra bakade potatis. Hon blir själv en bakad potatis. Nej, det där blir alldeles för krångligt och osäkert. Minsta fel så blir de ju kvar i alla fall. Nej, det är enda raka och det enda jag vet som har fungerat i många andra filmer. Det är att gå ner i garaget, hämta den vassaste yxan. Jag berättade alltihop för Kalle. Han fattade genast. Han hade just dödat sina föräldrar och det gick bra. Kalle kom på den lysande idén att vi skulle lura ner dem i källaren och låsa dörren. Sen blir de tvungna att klättra igenom skorstenen för att komma ut. Precis som de gjorde i de andra filmerna. Sen är det bara för Kalle och mig att klättra upp på taket och sitta där och vänta. Hjälp! Hjälp! Jag har gjort mig illa. Jag är rädd och jag behöver plåster. Ta det lugnt. Det är bara film.
ha lite hullabaloo. Det finns det är grejer det. Hej Kalle Balle. Det var snyggt heter jag. Här nere på det är grejer det. Ja, det gick ju inte så bra det här. Men det är väl så helt enkelt att man blir inte av med det. Så var snäll mot dina föräldrar om de är snälla mot dig. Shiggity shake, twist, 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 shiggity shake, twist, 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 shiggity shake, twist, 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 and shaking all along. Twist, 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 and get it on. Twist, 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 through the night. Twist, twist, until you get it by. Twist, twist, and shaking through your cloud. I think you got it now. Twist, twist, until you know just how. I think we got it now. Twist, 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 shiggity shake. Twist, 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 shiggity shake. Twist, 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 shiggity shake. Twist, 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 and shaking all along. Twist, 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 and get it on. Twist, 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 through the night. Twist, twist, until you get it by. Twist, twist, and shaking through your cloud. I think